yo, yo, Grace in the house. Vi hade helt dajoga-tävlingar i skolan idag. Jag vann inget pres, typ, kanske. Eller, jag brydde mig. Men hej, kika på det här. Man tar lite glitter, man har lite glas. Man snurrar runt grejer och stuff. Och hej, vem är vinnare? Årets väga, jag! Haha, lussa, vi kikar.